välkommen till den här videon. Vi firar ju jul här, men när vi kommer upp hit nästa gång så är det, alltså då är det jul, då är det liksom typ 20 december, jag vet inte riktigt, men alltså typ så. Då är det ju verkligen jul och då vill man ju ha det julpyntat. Förra året så var min mormor och moster så himla snälla och julpyntade mitt rum åt mig. Och det blev absolut jättebra. Alltså, men jag gillar liksom att pynta. Jag tycker det är kul, det är mysigt. Så att, ja, jag ska göra det idag. Så här i oktober. Men ja. Och sen ska jag även packa för att vi åker som sagt imorgon. Så att det är mina planer för idag. Jag tror jag hinner... nej vänta, jo. Bussen som jag ska ta går halv. Jag ska vara där. Jag ska vara i stan 12. Jag måste ta bussen 11:30. Och nu är klockan 10:20. Så jag ska kolla efter en jacka. Om den finns här. För att jag vill ha den hittade jackan jag letar efter. Så att. Här är den. Min Alpha Industries vinterjacka. Så tog jag även upp julgrejerna. Kan börja julpynta. Och ta undan dekorationer jag inte ska ha. Detta är mina julgrejer. Bra. Mina linser krånglar. Men ja, jag bad henne att fylla i mina ögonbryn och även ögonfransar. Jag tycker det blir jättebra. Det regnar. Trevligt väder. Ja, men jag blev jättenöjd. Det var plågsamt. Det var lite mer plågsamt än vad det brukar vara. Men jag är väldigt glad att jag har gjort det nu. Jag var väldigt nöjd. Nu så ska jag som sagt till mormor och umgås med dem en liten stund. Sen ska jag ju, nu ser jag deras bil. Eller mormors bil. Nu står jag lite längre upp än vad jag ska. Men ja, sen ska jag hem och börja packa. Och så kommer Ellen till mig också. Skulle vi se en komedifilm. Nu har jag precis kommit hem från mormor och morfar. Jag glömde helt bort att jag vloggade. Jag kom på det när jag åt och att jag vloggade. Så glömde jag bort igen. Så att jag har inte vloggat någonting. Men så är livet. Man glömmer bort saker. Jag kan inte göra någonting åt det nu. Men kvällen är inte slut nu. Jag ska som sagt packa. Ellen kommer hit. Och jag tänkte att jag skulle vlogga imorgon på förmiddagen också. För att jag ska till frisören imorgon och fixa mitt hår. Jag har inte bestämt riktigt vad jag ska göra med det än. Men jag ska som sagt till frisören. Så ni får hänga med på det också. Men jag tänker att jag bara vloggar när jag är hos frisören. Och typ efter. För sen ska vi bara åka bil och sådär. Så det är ju inget intressant. Men lite vloggande blir imorgon också. Men nu först ska jag ta och packa. Mm.
har Ellen precis gått. Tyvärr, hon skulle på paddelturnering så hon kunde inte stanna så länge. Men hon skulle komma imorgon innan jag går till frisören och säga hej då. Jag var nere och hämtade iste. Alltså Ellen har obsession med iste. Jag tycker det är jättegott. Men jag dricker inte det så mycket. Men nu när jag kom hit jag bara, jag måste köpa iste. Så jag gjorde det. Så iste. Och så var mormor. Jag vet inte vad hon var, men hon var väl typ russa, jysk, något sånt där. Köpte. Jag ska inte sånt där, så att jag ska käka den. Jag ska dricka mitt te. Okej, så nu har jag precis sett på Before I Wake. Och jag hade lite smått och gott här. Som jag ätit lite till. Men jag är jättetrött nu. Så jag tänkte att jag skulle föra över det som jag har filmat idag till datorn. Så att jag sen kan kanske redigera i bilen om jag orkar. Så det ska jag göra nu. Så vi hörs igen imorgon när jag ska klippa mig. Idag blir lite mer frukost än igår. Så att jag har en macka här. Och sen juice och flingor här. Jag hade tagit väldigt mycket fel på tiden, en timme till och med. Så att jag var lite stressad nu. Jag har packat klart väskan här. Pappa sa att jag bara skulle lämna sådär när jag är klar. Jag tror jag är klar. Och jag har också packat min dataväska och väskan jag hade i skolan. Jag har också packat med lite grejer. Så snart ska jag åka till frisören. Jag är jättenöjd, det blev som vanligt väldigt bra. Jag klippte av det väldigt mycket som ni såg. Jag kan lägga in en förbild här. Så såg det ut innan och så här efter. Så det blev en väldigt stor skillnad. Jag är jättenöjd med håret. Vad tycker ni? Skriv i kommentarerna. Men jag tänkte i alla fall som sagt avsluta denna vloggen här. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om denna video. Om ni gjorde det, glöm inte att klicka på tummen upp. Och glöm inte att prenumerera på min kanal här nere. Och glöm inte att klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video. Och du vill inte missa det. Och det skulle göra mig för mycket om ni gillar videon och kommenterar. För att YouTube har ju ett väldigt konstigt system nu för att vi nu ska komma upp på rekommenderat. Så det hjälper mig väldigt mycket om ni kommenterar och gillar videon för att mina videor ska komma upp på rekommenderat. Så det ska vara jag skulle göra mig jätteglad om ni gjorde det. Men jag hoppas verkligen att ni kommer att kolla på min nästa video. Hejdå!